Vi har fått i uppdrag, eller snarare den här eminenta panelen här har fått i uppdrag att samtala om bilder av naturvetenskapliga och religiösa praktiker. Och det kommer gå till så att de kommer få ha en liten inledning var och en som är lite olika lång, där man får rikta in sig lite olika beroende på sina preferenser och professioner. Sen kommer jag ställa några frågor till panelen och sen släpper vi in auditoriet. Så blir det upplägget. Vi gör helt enkelt så att vi börjar och Ingrid får börja. Varsågod Ingrid. Nu hörs jag. Ja, jag tänker, det kändes naturligt att jag skulle prata om religiösa praktiker och man vet ju inte riktigt vad de övriga panelen kommer att säga, men jag tänkte ritualer är ju väldigt märkligt om man inte talar om när man talar om religion. Så det har jag tagit lite på min lott, se vad övriga sen kommer att prata om. Jag ska börja med att referera till Blaise Pascal, den franske matematikern, filosofen, you name it, matematikern, som har sagt att han inte böjer knä och ber för att han tror på Gud, utan snarare att han tror på Gud för att han böjer knä och ber. Och en annan filosof, Maurice Merleau-Ponty, har beskrivit sin nattliga sömnritual. Han skriver: I lie down in bed on my left side with my knees drawn up. I close my eyes and breathe slowly, putting my plans out of my mind. But the power of my will or consciousness stops there. As the faithful in the Dionysian mysteries invoke the god by miming scenes from his life, I call up the visitation of sleep by imitating the breathing and posture of the sleeper. The god is actually there when the faithful can no longer distinguish themselves from the part they are playing, when their body and their consciousness cease to bring in, as an obstacle, their particular opacity, and when they are totally infused in the myth. There is a moment when sleep comes, settling on this imitation of itself, which I have been offering to it, and I succeed in becoming what I was trying to be. De där två citaten säger lite grann om ritualer, tycker jag. För ritualer är ju någonting som vi gör hela tiden, i olika sammanhang och situationer. Och det är förmodligen något som vi människor har ägnat oss åt under lång tid av vår utvecklingshistoria. Förmodligen eftersom det rituella beteendet fortlever så har det ett överlevnadsvärde. Ibland är ritualerna omedvetna, andra gånger insatta i ett stort system av en medveten teoretisk överbyggnad och rationalisering. En gemensam nämnare är dock att kroppen är involverad på olika sätt och att det ibland faktiskt är svårt att avgöra vad som faktiskt kom först, kroppens rörelse eller den teoretiska överbyggnaden. I Blaise Pascals fall är det frågan om en religiös ritual där det trosystem som är kopplat till själva handlingen på något sätt förstärks när han böjer knä och ber till Gud. I bönen så går den abstrakta gudsbilden till att bli en levande samtalspartner, även om inte detta sker med samma rituella automatik som till exempel vid sömnritualen som vi också hördes lite grann om. En Gud som inte motsvarar ens förväntningar, till exempel vad gäller bönesvar, kan i många fall snarare leda till att tron försvagas, eller åtminstone blir mer komplicerad. Samtidigt finns det, tror jag, något som vi kan hämta ur Blaise Pascal mer än det. Nämligen det att bönen som handling gör något med den bedjande själv. Det är inte bara Gud som blir tydligare i konturerna, utan den troendes egen attityd förändras och påverkas av att vara inlämnad i det rituella universat. Kroppen påverkas, precis som vid Merleau-Pontys sömnritual, men också något psykiskt och existentiellt och andligt hos människan. Att ritualen påverkar oss på ett så pass mångsidigt sätt innebär givetvis att det lätt kan skapas något konservativt i det rituella beteendet. När man utför en ritual regelbundet så tenderar den att förstärkas vid del i ens livsstruktur. En slags magisk attityd tenderar då att ibland infinna sig.
Om inte saker och ting utförs på ett specifikt sätt så kan ritualen förlora sin effekt. Samtidigt får man inte glömma bort att ritualen också har en inneboende, revolutionär och omvälvande förmåga. Den kan protestera mot hur verkligheten runt omkring en ser ut och visa på andra alternativ. Den religiösa ritualen är således existentiellt meningsskapande och visar på olika möjligheter att vara i världen. Med hjälp av rituell imagination kan vi gå in i olika verkligheter som vi annars inte skulle få tillgång till. Man kan utforska perspektiv som annars har varit stängda. Därmed finns det enligt min mening något slags kunskapsgenererande i religiösa ritualer. Men för att någonting ska vara kunskap, om man utgår från ett av filosofins vanligaste kunskapskriterier, sann rättfärdigad tro, justified true belief, så måste det alltså finnas något som vi har goda skäl att tro är sant i det ritualen gestaltar. Man måste alltså särskilja mellan den teoretiska överbyggnaden, själva trosföreställningen, och den metod, själva ritualen, med vilken man förkroppsligar denna trosföreställning. Den förstnämnda fungerar att analysera med hjälp av det förutnämnda kunskapskriteriet, medan det sistnämnda, genom att vara just rituell imagination, hamnar utanför vad kriteriet definierar som kunskap. Eftersom min egen forskning just handlar om imagination inom religion och naturvetenskap, så funderar jag en hel del på frågan om imagination kan vara kunskapsgenererande eller tvärtom enbart handla om heuristik, det vill säga att det epistemiska resultatet inte kan anses vara avslutat utan endast möjligt eller provisoriskt. När jag befinner mig i mitt tänk just nu så anser jag att det är en alltför begränsat sätt att beskriva imaginationens totala funktion i människans kognition. Inte minst för att imagination, enligt mitt sätt att se det, är en förutsättning för att vi överhuvudtaget till exempel ska kunna föreställa saker som inte är spatialt eller temporalt närvarande. En konkret fråga således. Kan den religiösa ritualen vara kunskapsgenererande? Och hur ser i så fall den kunskapen ut? Är det till exempel fråga om en rent kroppsligt förankrad kunskap som i sin tur påverkar den troendes attityd gentemot religionens trosutsagor? Så som man till exempel kan välja att tolka Blaise Pascals ord: jag böjer inte knä och ber för att jag tror på Gud, utan jag tror snarare på Gud för att jag böjer knä och ber. Jag stannar där. Ja, jag tänkte väl säga någonting om praktiken, inte inom naturvetenskap i allmänhet, för det finns så otroligt många sätt att arbeta med vetenskap, men inom mitt eget område, teoretisk fysik, och gäller det någon annan vetenskapsgren så är det nog i första hand den rena matematiken som du påminner om. För mig så, jag tänker ofta att det sättet som vi bedriver vetenskap är en sorts lek. Vi inte nödvändigtvis att vi bara hittar på och har kul hela tiden, men så att vi hittar på, vi testar, vi prövar och vi bollar med begrepp och ser, kan det här leda till någonting? Villkoren för den rena matematiken och även för vad ska man säga, den delen av den teoretiska fysiken som inte har en direkt koppling till experiment är ju att den är väldigt fri från annat än vad man tycker är bra, vad vi gillar. Vi gör saker för att vi tycker att det här verkar intressant. Och vi har ju naturligtvis några kriterier. Nu kom vi lite grann in på igår kväll att de kriterierna är nog i första hand estetiska kriterier.
Det verkar besynnerligt att ställa estetiska kriterier på någonting som man i förlängningen tänker sig ska vara en beskrivning av den verkliga världen. Det kan tyckas inte bara besynnerligt utan kanske också förmätet. Vad har min estetiska uppfattning med universums beskaffenhet att göra? Det vet jag inte. Och ett av de stora mysterierna är att det här har visat sig fungera. I den rena matematiken är det inte förvånande att det kan fungera. Möjligen är det lite förvånande för att där är ju kriteriet på något sätt självuppfyllande. Möjligen kan man säga att även inom matematiken så leder det till oväntade kopplingar mellan olika matematikområden. Kanske på något sätt den matematik människor tycker är intressant är också den matematik som är fruktbar, som leder till intressanta, säger jag än, värderande hela tiden, strukturer. Det skulle kunna vara så att vi drogs med estetiska begrepp som ledde oss in i matematiska återvändsgränder, men det finns inget som tyder på det. När det gäller fysiken så är det häpnadsväckande. Det har fungerat ofta att bete sig på det sättet, att söka enkelhet, symmetri, som väl är kanske det kortfattat vad som präglar den kollektiva estetiken i det här området, eller de här områdena. Huruvida det fortsätter att göra det vet vi inte. Jag jobbar själv inom strängteori som är ett område som naturligtvis har varit väldigt populärt de senaste decennierna, men som också har fått utstå en hel del kritik därför att man går så pass mycket i förväg, om det nu är förväg, det vet vi inte, före experimenten att man, kopplingen till verkligheten blir synnerligen oklar. Det är extremt spekulativ lek. Det tycker jag är intressant. Det ska bli spännande att se vad som händer med det. Det erkänner, och kritiken gäller väl kanske snarare i första hand när folk har försökt att tona ner det spekulativa och säger att nu är vi någonting stort på spåren. Det är mycket möjligt att vi är. Men man hävdar också att nu är det bara några år, sen har vi knutit ihop, sen vet vi allt om den grundläggande fysiken. Och det är naturligtvis nonsens. Det har hänt förut, det hände för drygt 100 år sedan, sen exploderade det med kvantfysik och så vidare, relativitetsteorin. Så det tror jag absolut inte, men jag tror att leken som en viktig del av mänsklig kulturyttring är väsentlig. Jag tror att, som Hans sa, att intelligenta varelser är, jag kommer inte ihåg vad listan var nu, de drömmer, okej, vi drömmer, det gör vi ju. Vi är nyfikna och det var något tredje också. Och lekfulla. Ja, men det vi har ju alla rätt. Ja, det är ju precis det vi håller på, de tre sakerna vi håller på med. Så på något sätt tänker jag att det här är en ytterligare, att hålla på med vetenskap, att hålla på att tänka och fantisera på de här sätten är en yttring för det mänskliga villkoret. Människor kommer att göra det. Sen på vilket sätt och hur och angående vad det är en ansvar. Själva praktiken är ju, och här skiljer det också oerhört mycket mellan, jag har kollegor på samma institution som när jag berättar hur vi jobbar, va, är det möjligt? Är det fortfarande så hos er? Vi är liksom fullständigt fria agenter, var och en av oss som forskar. Vi har någon sorts förtroende från någon som har givit oss pengar. Vi har, det står oss fullständigt fritt att välja vad vi vill göra.
vi samverkar med folk från olika delar av världen som mer eller mindre är i samma situation. Det finns ju alltid begränsningar naturligtvis. De vill att man ska göra konstiga grejer och man kan inte bara skita i alla sina plikter. Men huvuddelen av verksamheten är sådan. Man sitter och räknar mycket. Jag ser inte det som en ritual utan något som man behöver göra för att komma framåt. Man har hypoteser, man stöter och blöter dem med kollegor eller man jobbar själv och man tar sig framåt matematiskt. Man ställer upp hypoteser, man hittar strukturer som bekräftar att det här sättet verkar funka. Funka för vad? Ja, för det rent inomvetenskapliga. Man hittar en intressant struktur som skulle kunna tyda på att nu kan vi få den här jättestora och fina symmetrin realiserad i den här modellen som vi ställer upp och då är den nog bra, tänker vi. Och så skriver vi saker om det. Mycket inomvetenskapligt och relativt frikopplat, totalt frikopplat från experiment och sådant. Så det är nog min huvudtanke. Det är lätt att koppla till många har ju försökt att koppla ihop det här till religiösa praktiker och ritualer. Jag tänker inte minst på Hermann Hesse, glaspärlespelet. Det är fascinerande tankar. Jag gillar själv Hesse väldigt mycket och inte minst den boken. Men jag har lite svårt att göra den direkt. Jämförelse är säkert intressant. Jag har svårt att göra den direkta kopplingen själv. Visst kan det väl vara så att någon kan tro att vi på något sätt har en tillgång till någon transcendent kunskap. Eller öppnas en lucka från en annan värld och ner trillar någonting intressant i våra huvuden som vi kan publicera sen. Men vi blev ju varnade igår kväll för att tolka de personliga transcendenta erfarenheterna för direkt och naivt så som existensen av verkliga andra världar och så vidare. Och det tycker jag var en bra varning vi fick. Sen kan man ju tänka vad man vill. Tack Martin. Och så går vi vidare till Sven. Det är tråkigt att du säger precis samma sak. Ja, jag tänker också på den här frågan om vad, alltså jag pratar också om vetenskapliga praktiker som Martin, fast inte som naturvetenskaplig forskare utan som utifrån ett vetenskapshistoriskt perspektiv. Men jag tänker också på att den här frågan om vad vetenskapliga religiösa praktiker är för något är öppen för mycket vida tolkningar. Så att man kan hamna lite var som helst. Vad är det som inte är en praktik kan man ju till exempel undra. Och inom mitt område vetenskapshistoria så har det under de senaste decennierna blivit ett ökat fokus på vissa typer av praktiker. Sådana som ligger väldigt nära vetenskapens väg, alltså som utspelar sig på vetenskapens verkstadsgolv. Vad gör man i ett laboratorium? Vad är det som egentligen sker när man utvecklar en viss typ av experimentell verksamhet, när man tolkar resultat? Alltså en typ av mikrostudier av den vetenskapliga praktiken har varit populär under lång tid. Man har talat om en praktikvändning inom vetenskapshistoria, vetenskapssociologi och liknande områden. Alltså jag tror mycket utav det där går tillbaka på, eller har någon slags grund i Michael Polanyis idéer om tyst kunskap och personlig kunskap och så som kom i början på 50-talet. Där han påpekar att
Man förstår inte alls vetenskaplig verksamhet om man bara fokuserar på det som är kodifierat, på det som är verbaliserat, utan en stor del av det viktiga som händer, det äger rum i en annan, lite annan dimension där det kroppsliga och kanske inte det rituella, men i alla fall det hantverksmässiga eller det handgreppsmässiga spelar en stor roll, och det är kunskap som inte överförs då genom verbala metoder eller i texter eller så, utan som överförs genom att praktiker reproduceras genom personlig erfarenhet. Det är därför det är så viktigt till exempel för forskare att mötas, träffas och resa runt och arbeta tillsammans. En stor del av kunskapsinnehållet överförs på det sättet. Och på det där sättet så har man, med denna och liknande utgångspunkter, så har man studerat mycket vad som händer inom den vetenskapliga forskningen på ett i konkret mening väldigt praktiknära plan. Men jag tänker mig också att en intressant fråga här att lyfta, man kan lyfta perspektiven, man kan lyfta blicken och fråga sig i vilket större sammanhang ingår de här vetenskapliga praktikerna. Vetenskapliga praktiker, om man har ett lite sociologiskt eller antropologiskt synsätt på vetenskapen, så kan man utvidga begreppet till att omfatta ganska stora saker. Och, inte minst så blir frågor, sådant som har att göra med makt intressant. Maktaspekten. Och en annan utgångspunkt för senare decenniers vetenskapshistorisk forskning har varit en slags antropologisk insikt. Jag tror det är Emil Durkheim som kanske var först med den här formuleringen åtminstone, att kosmologi och social ordning är kopplade till varandra. Och med kosmologi så menar man helt enkelt idéer om hur verkligheten är beskaffad. Detta gäller i ett religiöst sammanhang, och det gäller, har man senare påpekat, kanske också i ett vetenskapligt sammanhang. Det vill säga att samhällen inrättas på ett sätt som är kopplat till föreställningar om hur vi tror att naturen och kosmos är inrättade och vice versa. Föreställningar om hur naturen och kosmos är inrättade är relaterade till vad vi uppfattar en god samhällsordning. Det finns ett ömsesidigt beroende mellan de här två föreställningarna, och här har ju då naturvetenskapen under några hundra år blivit mer och mer viktig som en slags förmedlande länk mellan det sociala och det kosmologiska, på samma sätt som religionen alltid har varit. Ibland i konkurrens med religiösa världsbilder, men ibland ofta också i någon slags utbyte med religiösa synsätt. Så det här har ju betydelse för vetenskapliga praktiker i mycket mer allmän mening, som jag ser det. Om man ser på vetenskapen på det här sättet och vetenskapliga praktiker, så blir det en meningsskapande på i bredare mening än om man bara relaterar det till vår syn på naturen. Vår syn på naturen är i själva verket en omformulering, eller ett annat sätt att formulera en beskrivning av samhället, eftersom de här två nivåerna hela tiden speglar varandra. Därmed blir det också naturligt att vetenskapliga praktiker kopplas till andra praktiker i samhället. Det finns ju väldigt många exempel på det. Det finns väl mycket som egentligen talar för att nästan varje aspekt av det moderna samhället har en vetenskaplig koppling. Och det kan därmed uppfattas som en del av en vetenskaplig praktik. Vi har på det militära området, det ekonomiska området. Man tänker på sådana fenomen som kolonialismen,
politik, kultur, även sexuella relationer, you name it. Och det finns vetenskapsbaserade eller vetenskapliga praktiker som har större eller mindre inflytande på alla dessa områden. Det finns en väldigt berömd historisk studie som lite grann ligger i botten på mycket av den här typen av tänkande som kom på 80-talet, som visade hur man när den moderna vetenskapen var ung och etablerades i Storbritannien kan dra direkta paralleller mellan hur man försökte att etablera ett nytt vetenskapligt sätt att se på vad faktaproduktion och kunskapsproduktion är för någonting och hur man försökte etablera en ny modell för hur det politiska systemet ska fungera i Storbritannien på säg från 1660-talet när parlamentarismen, eller något senare, men när parlamentarismen fick sitt genombrott. Tanken är ganska enkel egentligen, och det är att den politiska makten skulle vila hos en grupp i samhället som var oberoende från olika intressen och därigenom kunde fatta rationella beslut. Därför att de inte hade några egna kopplingar till externa intressen. Och den här gruppen var vad engelsmännen kallar gentlemen. De var välutbildade, de var ekonomiskt oberoende och därmed så var det lämpligt att makten, den politiska makten, låg i deras händer eftersom de kunde fatta beslut som var rationella. Och det var exakt samma sak som hände i Royal Society när den moderna vetenskapen som historien skapades där, när man bestämde sig för metoder att etablera vad som är ett vetenskapligt faktum och vad som inte är ett vetenskapligt faktum. Det var samma typ av beslutsfattande i en grupp personer som var samma sort som de som skulle fatta beslut i parlamentet. Och utifrån samma principer, de skulle vara så oberoende och därmed kunna fatta rationella beslut, och det högsta beviset på att man hade gjort det på att en vetenskaplig upptäckt eller någonting liknande hade gjorts, det var att den hade bevittnats av ett antal sådana här gentlemen, samma typ av personer och ibland också exakt samma personer som utövade makt i parlamentet. Det där kan man se som en slags början till den här relationen som vi gärna tycker om att framhäva mellan den moderna vetenskapen och det demokratiska synsättet, och det är också ett exempel på hur man kopplar ihop samhällsordning och natursyn, eller alltså det som jag kallar för kosmologi. Det finns en direkt överkoppling mellan dessa, och inte minst i form av olika praktiker som har liknande funktioner i båda system. Det finns också negativa exempel, eller om man så säger, exempel som visar på hur fel eller hur snett det kan gå när så att säga, vetenskapens anspråk på att styra samhällsutvecklingen leder över i ett slags hybris. Ett område som jag själv har sysslat med en del, det är det rasbiologiska, och det är också ett väldigt pedagogiskt exempel, därför att rasbiologin kan ju lätt beskrivas som den är väldigt väl integrerad med sin tids samhällsordning. Rasbegreppet, synen på föreställningen att det finns en hierarki mellan mänskliga raser och det finns en biologisk hierarki mellan könen och så vidare, går att liksom förstå utifrån den koloniala västerländska historien, går att förstå utifrån en traditionell könsordning i det västerländska samhället. Den går att förstå också genom att den kopplades upp emot ekonomiska föreställningar. Rasbiologins stora selling point liksom i länder som Sverige, det var ju inte egentligen den här frågan om olika raser, utan det var tanken att rasbiologin var ett folkhälsoprojekt som skulle generera stora ekonomiska fördelar i nationalekonomisk mening genom att lyfta folkhälsan och utrota en del sjukdomar, kanske mentala sjukdomar eller alkoholism eller sådana saker. Så att rasbiologin var på det sättet väldigt väl integrerad med sin tid och ställde stora löften i
inför framtiden. Den var också modern eftersom den byggde på de allra senaste upptäckterna inom genetiken, alltså eller snarare återupptäckterna utav Mendels ärftlighetslagen. Men den grupp som bar upp rasbiologin hade enormt stora ambitioner att, så att säga, bestämma hela samhällsordningen. Det var ett samhällsomdanande projekt med, som präglades av en hög grad av hybris. Man gjorde anspråk på att komma med lösningar som var relevanta för i stort sett alla samhällsområden, och man gjorde därmed också anspråk på att få ett mycket stort politiskt inflytande i teknokratisk mening i ett land som Sverige, men i absolut mening i ett land som Tyskland under nazistperioden, där ju biologi och politik uppfattades som två aspekter av samma sak. Exemplet visar hur illa det kan gå när det uppstår en obalans där, eller i relationen mellan naturvetenskap som i normala fall kan betraktas som en slags förmedlande instans mellan det politiska och det kosmologiska, när maktanspråken där blir väldigt överdrivna, och om man då dessutom får politiskt stöd för dessa maktanspråk så kan det gå väldigt illa, och det tror jag gäller flera vetenskapsområden än rasbiologin. Man kan peka under efterkrigstiden så finns det andra bra exempel på hur de här relationerna byggs upp, till exempel inom partikel- och högenergifysik under och efter andra världskriget. Man talar om de stora acceleratorerna. Man gjorde det då som vår tids katedraler, och jag tror att det finns en del som skulle kunna tänka sig att utnämna till exempel strängteoretiker till vår tids skolastiker. Jag tror att det behöver inte nödvändigtvis uppfattas som någonting negativt, men det finns den typen av synpunkter på den teoretiska fysiken. Och sen så har vi samtidigt de här kopplingarna till kalla kriget och kapprustningen och så vidare som underbyggde denna vetenskapliga utveckling. På senare år så har biologin kommit tillbaka och genetiken kommit tillbaka i en ny form. Nu mycket mer individualiserad och framställd som ett projekt för som ett individuellt projekt i medicinsk, men också i andra meningar. Inte, om jag har förstått saken rätt, vi diskuterade det här på lunchen, inte minst kanske i ett sånt här transhumanistiskt sammanhang, i och med genomslaget för genomiken, som är också ett upphov till någonting som kallas för ny eugenik. Och där är kopplingarna mellan syn på natur och människa och politisk ekonomisk ordning också väldigt uppenbara och väldigt intressanta att utforska och försöka förstå. Så, jag tror jag slutar där. Ja, jag är sist ut och jag har skött inte mitt hopp här. Kolla in och så att jag skulle göra reklam för Mikaels senaste bok, och den ligger på bordet. Mikael var lite riktigt, men det gjorde jag ändå. Varsågod, nu får du prata. Tack så mycket. Jag tänkte jag skulle försöka mig på att säga något om både vetenskap och religion. Så det är lite ambitiöst bara, men vi gör ett tappert försök. Vi människor är ju engagerade i olika typer av praktiker och aktiviteter i våra liv. Två praktiker av central betydelse för människor är det religion och vetenskap. Och många människor engagerar sig bara i en av de här, men det finns också många som ser sig som aktiva deltagare i båda de här praktikerna. De är både vetenskapsutövare och religionsutövare. Och vi kan förstås istället engagera oss i politik, konst, idrott eller någon annan typ av mänsklig verksamhet. Men bara genom att ge de här praktikerna eller aktiviteterna olika namn så signalerar vi att vi inte riktigt tror oss göra samma sak i dem. Men hur ska vi bära oss åt för att identifiera de här skillnaderna eller särdragen utan att för den skull förneka likheter dem emellan? Till råga på allt så är ju sällan de här praktikerna några enhetliga storheter, utan vi finner en långtgående variation. Astrofysiker, biokemister, ekologer, matematiker, sociologer, psykologer, historiker, religionsvetare, litteraturvetare och filosofer utövar alla en vetenskaplig praktik. Men det är ibland med knapp nöd den ena känner igen sig i vad den andra gör. Judar, kristna, muslimer, buddhister, scientologer, Hare Krishna, New Age-are,
asatroende, animister, utöver alla en religiös praktik. Men det är egentligen med knapp nöd den ena känner igen sig vad den andra gör. Om det finns något slags centrum, någon kärna eller i varje fall några förenade drag i vetenskapen, så är det mycket mer tveksamt när det handlar om religion. Likväl tror jag att vi ibland behöver kunna tala om vetenskap och religion i mer allmänna ordalag. Och ett sätt att närma sig det är att ställa frågan så här: vilka jobb gör vetenskap och religion i människors liv? Och många tycks ju tänka sig att man måste välja mellan vetenskap och religion. Men du behöver bara välja mellan dem om de har samma eller åtminstone liknande arbetsbeskrivningar, syften eller funktioner. Men vetenskapens jobb är väl att förklara naturförloppen och samhällets uppbyggnad och struktur. Medan religionens jobb, åtminstone de religioner som innehåller en gudstro, är att upprätta människors relation till Gud. Att ge vägledning om vad ett gott liv består i och hur vi ska förhålla oss till vår medmänniska och ge livsmening och framtidstro. Svaret måste rimligen vara ja på den här frågan. Åtminstone kan jag göra det. Ett annat men relaterat sätt att göra sådana generaliseringar föreslår jag i en bok som heter How to Relate Science and Religion. Den ser ut så här och den har ett antal år på nacken, men Carl Englund hade nog hittat den i en bokhylla någonstans och tyckte jag kunde säga något utifrån den. Så då gör jag det. Och det är just att tänka sig då vetenskap och religion som praktiker. Och att praktiker kan särskiljas utifrån de mål som dess utövare mer eller mindre har gemensamt och utifrån de medel de har utvecklat för att uppnå de här målen. Den teori jag föreslår är lite mer komplicerad än så här, men om vi liksom försöker förenkla så ska jag säga att jag föreslår en fyrfältare där jag å ena sidan skiljer mellan praktiska mål och epistemiska eller kunskapsmässiga mål å ena sidan. Och sen har jag en annan kolont där jag skiljer mellan individuella och kollektiva mål. Så tänkte jag skulle bara exemplifiera om man skulle försöka lägga in både vetenskap och religion i det här rastet, hur man skulle kunna utfalla. Så en vetenskapsutövare kan ha som mål att lämna ett bidrag till det långsiktiga kollektiva målet att förstå en viss aspekt av naturen eller samhället. Det är ett kollektivt kunskapsmässigt mål. Men också målet att utöka sin egen kunskap inom ett visst begränsat område. Ett individuellt kunskapsmässigt mål. Vid sidan av dessa kan vetenskapsutövaren ha som ambition att kontrollera och förutsäga vissa processer i naturen. Ett praktiskt kollektivt mål. Men också målet att uppnå ett personligt erkännande, ja till och med ryktbarhet inom det egna vetenskapsområdet. Ett individuellt praktiskt mål. En religionsutövares mål kan vara att erhålla så mycket kunskap om Gud som behövs för att människor ska kunna leva ett fullvärdigt religiöst liv. Ett kollektivt kunskapsmässigt mål. Samtidigt som kan ha målet att utveckla sin egen kunskap inom ett visst område av sin religion. En kristen om Jesus, en buddhist om karma. Alltså ett individuellt kunskapsmässigt mål. Notera här en viktig skillnad mellan det kollektiva kunskapsmässiga målet i religion och det i vetenskap. I vetenskap är målet att öka den generella mängden av kunskap om den naturliga sociala världen. Att erövra nya kunskaper. Medan det i religion är att öka mängden av kunskap som var och en av dess utövare har. Till den grad att det kan leva ett religiöst liv på ett framgångsrikt sätt. Att lämna ett bidrag till religionens kollektiva kunskapsmässiga mål består i första hand i att upp till en viss nivå öka den religiösa kunskapen eller insikten. Säg den nivå som krävs för frälsning, befrielse eller upplysning. Hos så många människor som möjligt. Det är inte fråga om som i vetenskapen. Att flytta fram gränsen för vårt vetande om natur och samhälle så långt som möjligt. Man skulle kunna säga att i religion är det epistemiska målet underställt det soteriologiska målet. En religionsutövare kan också sträva efter att lämna ett bidrag till den religiösa gemenskapens mål om att nå ut med budskapet om frälsning, försoning och upprättelse till alla människor. Alltså ett kollektivt praktiskt mål. Och att bli en mer kärleksfull, förstående och omsorgstagande människa. Ett individuellt praktiskt mål.
Så medan vetenskapens mission inte är att få oss att ge upp våra gamla yrken och alla bli forskare, så är det ungefär vad många religioners mission är. Det sätt som en praktik utövas och utformas kommer således att se radikalt annorlunda ut, om du tillspetsar det lite. I huvudsak är sysselsatt med frågan: hur kan vi förbättra vår relation till Gud och göra vägen till frälsning, upplysning och försoning begriplig och övertyga så många människor som möjligt? Snarare än med frågan: hur kan vi förbättra vår förståelse av och kontroll över naturliga och samhälleliga förlopp och processer? Om vi blandar ihop de här så får vi problem. Som Stephen Bickstad skriver: sometimes when our lives cry out for redemptive change, what is important is not precise predictions, but the disclosure of unanticipated new meanings where old ones have been shattered, demanding that religious discourse here provide precise predictions would be obtuse. Sometimes we find our lives in bits, but what we most need to be delivered from is our way of taking things in our own hands. Det jag sagt innebär dock inte att vetenskaplig forskning saknar relevans för frågan om religionens rimlighet eller innehåll. Och jämför här bara med politik. Trots att vetenskap och politik har olika arbetsbeskrivningar eller olika målsättningar och därmed fyller olika jobb i våra liv, och att vetenskapen därför inte kan ersätta politik, kan de teorier och forskningsresultat som genereras av vetenskapen ibland undergräva och ibland styrka vissa ideologiska övertygelser. Det finns således kontaktytor mellan vetenskap och politik, och på ett liknande sätt förhåller sig mellan vetenskap och religion, utan att för den skull den ena skulle kunna ersätta den andra. Det är två olika praktiker eller kluster av praktiker med olika målsättningar och därmed också med olika metoder. Och det borde vi kunna enas om, vare sig vi själva är religionsutövare eller inte. Tack. Mikael och alla fyra, vi har fått en hel del material för fortsatt samtal, men jag tänkte lite till så att jag har någon fråga till er. Jag skulle ställa en fråga om modeller. Alltså i naturvetenskapen så jobbar man ju ofta med modeller som ska korrespondera mot verkligheten. Och då undrar jag lite grann, hur påverkar det praktiken? Det är så man gör. Eller hur gör man då när det är så man gör eller något sånt? Och så undrar jag, finns det något liknande eller motsvarande i religiösa praktiker? Någon som känner sig vana? Martin offrar sig. Ja då. Jag får fråga tillbaka vad du menar med modeller, för att det är ett ord som har en ganska stor spännvidd av konnotationer inom vetenskap. Det tänkte jag att det skulle ha. Du får gärna ta den. När vi talar om en modell så man använder ofta verbet att modellera. Och då brukar man ju mena att man utgår från något tänkt eller existerande fysikaliskt system som har vissa egenskaper, och man skapar en matematisk beskrivning som ska svara på något sätt mot det här systemet, som ska förhoppningsvis reproducera väsentliga egenskaper hos det. Så till exempel så kan vi säga att Einsteins allmänna relativitetsteori är en modell för gravitation. Så det används, när det blir mer utbyggt och mer vedertaget kan det användas nästan synonymt med teori, men det har en dragning åt det mer. Och det mer tillfälliga och det mer spontana hållet. Va? Och det kanske finns en betoning av att det en modell inte är en korrekt beskrivning, utan det är en beskrivning där man har skurit bort vissa delar som är oväsentliga just då, tänker man.
Vad betyder det här för liksom den vetenskapliga praktiken? Alltså, eller de vetenskapliga praktiken? Det är ett centralt sätt att arbeta där man använder matematiska metoder och där man fokuserar på de egenskaper som är väsentliga för stunden utan att ha någon sorts totalt realistiskt anspråk kan arbeta ofta i en något förenklad modell. Eller förenklat matematiskt system för att föreställa sig, och där är vi inne på ännu en betydelse av ordet modell, man föreställer sig hur det fungerar. Så det betyder ju väldigt mycket, jag tror all verksamhet inom teoretisk naturvetenskap bygger på modellering. Sven? Det finns inom teoretisk fysik finns det en standardmodell. Alltså det är en lite annan variant. Men jag menar, en modell kan ju också vara som en övergripande teoribyggnad som man arbetar inom och som delvis styr den vetenskapliga praktiken, som när man genomförde de här väldigt kostsamma och stora experimenten på CERN för att hitta Higgs-bosonen som sen skulle fylla i en lucka i standardmodellen rent empiriskt. Så Thomas Kuhn har ju pratat om det här som normalvetenskap och menar ju att det är så vetenskap oftast går till. Men det är en lite annan betydelse av ordet modell än den som du använder. Men man kan ju också se det då som ett mer allmänt styrande fenomen för vetenskapliga praktiker. Hur är det i religionen då, Mikael? Ja, alltså. Jag tycker ibland det är bekymmersamt för att vi importerar ord från vetenskapen när vi försöker beskriva vad som händer i religionen. Och det som är bekymmersamt då är att det är lätt att uppfatta religionen som liksom någon slags primitiv vetenskap och sånt där. Och det drar jag mig för. Så, men om man ska försöka tolka det så skulle jag tänka mig att motsvarigheten till modell i religion, det är stora berättelser, uttåget ur Egypten eller många olika typer av berättelser. Det skulle vara möjligen motsvarigheten till modell. Men att använda ordet modell om det känns liksom... Det behöver inte göra. Nej, jag vet. Men det är lätt hänt att vi i sån här vetenskap och religionsdiskussion importerar begrepp från vetenskapen och applicerar dem på religionen. Och det tror jag inte alltid är liksom att respektera religionen. Men där är det på samma sätt. Tanken är ju inte att alla delar i den här berättelsen korresponderar med så att säga, hur verkligheten faktiskt är. Utan tanken är att det finns ett sätt att uttrycka en relation och det finns vissa sanningar som man förmedlar via de här berättelserna. Och där finns ju någon form av parallellitet eller parallelllikhet om man så vill, skulle jag kunna tänka mig. Precis som vi konstaterade där i början så kan ju modell förstås på väldigt mycket olika sätt. Och för mig har det varit väldigt konkret just det där. Det finns en filosof som heter Adam Toon som skriver om modeller som uttryck för make-believe. Och där känner jag att där finns det en liten rörelse mot vad jag tycker är intressant. Och man kan hitta någon slags connection med både naturvetenskap och religion. Men jag ska inte stanna där i, utan jag tänker modeller kan absolut, som Mikael säger, det kan ju vara de här stora berättelserna. Men sen i de olika religiösa traditionerna så finns ju de levda exemplen. Och då finns det nästan som en slags, om man följer i den och den personens fotspår, eller vad man ska säga, så finns det nästan någon slags, nästan som en vetenskaplig modell, att det kommer att leda till de här resultaten. Å andra sidan, så människor som går in i den här liksom rollen, axlar den på något vis, kan ju också jämföra, hände verkligen det? Så det finns ju någon slags, vad hände med mitt liv när jag gick in i det? Och att man faktiskt, alltså, det är inte bara att man bara går in och köper rakt av, liksom, utan att man kan, blev mitt liv bättre av det här eller blev det sämre? Vi pratade igår om till exempel det här utplånande tendensen. Där är ett exempel kanske att man har tagit på sig rollen på ett sätt som har blivit destruktivt. Så ja,
en annan typ av modell, den levda modellen. Jag har egentligen en fråga till innan jag ska släppa in när du tog det. Men jag tänkte att du undantag, Torbjörn viftade. Nej, men jag tänker nog byta lite. Då får du vänta. Ja, då tar jag min fråga först. Om man pratar om matematik så kan man ju prata om matematik är någonting som vi upptäcker eller någonting som vi uppfinner. Alltså om det är någonting som finns eller någonting som vi skapar. Det kan man också prata om naturvetenskap i allmänhet och lite sådana saker. Och kanske också om religion. Jag tänkte att ni, om ni vill, skulle kunna få bekänna lite färg vad ni tänker att det är. I någon, välj den inriktning ni vill bekänna i. Men kanske också hur det påverkar praktiken då, utifrån vad man tänker. Nu låter vi väl någon av religionsfilosoferna börja kanske. Mikael, vad säger du? Oj, om religionen man... Upptäcker eller uppfinner? Och hur påverkar det i så fall praktiken? Jag tänker mig ju mer att det är mer mitt emellan. Alltså, jag tänker mig ibland religionen som någon slags motsvarighet till när man ibland vill skilja mellan naturliga fakta och sociala fakta, när man vill skilja mellan en social värld och en naturlig värld. Så det är ju klart att det är både någonting vi upptäcker och både någonting vi upptäcker, vad sa du, uppfinner när vi pratar om professorer och pengar och gränser och så. Alltså det finns både motsvarighet i den faktiska verkligheten, men det är också ett substantiellt bidrag själva med våra sociala praktiker ger till fenomenet. Och ska man liksom modellera religion, så tänker man att den har båda de här aspekterna, att den både upptäcker och uppfinner. Det här med mellan. Det kan man få göra. Det kan man få göra. Absolut. Ingrid? Jag måste nu hamna lite på samma, tyvärr. Jag tänker Ian Ramsey skrev på 60-talet någonting om att han jämförde den här naturvetenskapens ädreka ögonblick med den religiösa uppenbarelsen. Det kan man ju liksom diskutera, men jag tycker det är lite intressant. Men då handlar det ju om det här, de stora upptäckterna på något sätt, context of discovery. Och det är inte all vetenskap som gör så. Och kanske inte heller de religiösa insikterna som alltid är sådär, de stora ögonblicken. Så att jag tror att det är både det här långsamma där man själv upptäcker, men så kanske ögonblick också är någonting man faktiskt upptäcker. Man upptäcker någonting utanför sin egen lilla livspragmatiska hållning där man sakta men säkert vandringen. Så någonstans däremellan, jag tror inte man hamnar någonstans utifrån sitt mänskliga perspektiv, så är det ju man själv som både skapar och upptäcker på en och samma gång. Mm. Sven, vill du säga något? Inte matematiker eller så, men jag menar ett sätt att se det på som jag tycker är rimligt är att matematiken är ett teoretiskt verktyg, en teoretisk teknologi som också har rätt starka estetiska inslag. Men det är ungefär min. Martin? Ja, alltså folk har ju häpnats över matematikens effektivitet. Jag tror kanske de första reflektionerna om the unreasonable effectiveness of mathematics när det gäller naturvetenskapen är ju lite naiva, därför att det är klart att vilken värld som helst som uppvisar någon sorts regelbundenhet och struktur kan beskrivas med någon form av matematik, så det är inte så konstigt i sig. Frågan är ju då hur... En möjlig fråga är ju hur verklig matematiken är i den fysiska verkligheten. Och standardsvaret är ju att det är nog bara ett verktyg.
verktyg som vi använder för att utforska verkligheten, mer än så är det inte. Det är nog det svar som de flesta, åtminstone teoretiska fysiker, skulle ge. Man vill inte göra större anspråk. Samtidigt så tycker jag att det skulle vara väldigt otillfredsställande om det enda sättet vi har att utforska verkligheten på det här planet är något som är helt väsensskilt från den verklighet vi utforskar. Därför tilltalas jag mycket av tankar där verkligheten har en matematisk natur och är matematisk i sin grund. Och jag märker själv att jag dras mycket till den typen av tankegångar och ställningstaganden. Det som möjligen talar mot den är ju att vi hela tiden får ersätta vår matematik när vi går från en grad av förståelse till nästa, när vi får byta ut teorier som visar sig vara approximationer och gå vidare. Då kan det bli en helt annan matematik som naturligtvis i någon gräns innehåller den tidigare som vi får använda för beskrivningen. Men jag är nog benägen att åtminstone gärna vilja tro att verkligheten är matematisk. Ja. Mm. Tack, nu kommer jag vilja börja diskutera, då lyftade vi också. Och därför fick nu Mikael förtur och senare tog jag. Det är samma sak här igen då, som jag känner lite grann, att man lite grann tänker i termer av vetenskaplig praktik och överför den på religion, att man säger, ja, men upptäcker man det gudomliga eller uppfinner man det gudomliga? Ja, den religiösa självförståelsen är ju mer att man drabbas av Gud i så fall. Alltså det är inte fråga om en inquiry som man ger sig ut på för att liksom utgrunda hur den religiösa världen är, så att säga. Utan fara med det är att man igen modellerar religionen för mycket på vetenskapen. Och fenomenologiskt så tror jag inte det är liksom riktigt alltid så bra att vara. Tack, då är det Torbjörn och sen Olle. Ja, tack. En kommentar och två frågor. Kommentar till Martin. När du beskriver hur du och dina kollegor sitter i Elfenbenstornet och leker på Chalmers, så tycker jag att det är inget speciellt för ditt ämne. Det du beskriver är grundforskning. Särskilt som jag minns det från den tiden när man hade fullmakt och oavsättlig och man hade fakultetsanslag som gjorde att man inte ens behövde söka externa pengar. Jag har suttit och lekt på precis samma sätt. Med inomvetenskapligt motiverade frågor där min beundrarskara var inte det omgivande samhället och avnämande, utan det var kollegor i andra länder och andra institutioner. Min ena fråga är till Ingrid. Ritualer, tror du inte att ritualer har en biologisk funktion delvis, eller har sitt ursprung bland annat i en biologisk funktion som trygghetsskapare, att saker som har provats tidigare och befunnits funktionella, de tenderar man att återanvända. Jag tror det är Konrad Lorenz som skildrar hur någon gåsflock skulle vandra sin dagliga vandring ner till dammen för att simma, och så var det någon gås som råkade gå en annan väg än den brukade göra och blev livrädd och skrek i högan sky och återvände och gick den vanliga vägen. Det är väl ett exempel på en ritual som jag ser det är primitiv sådan, men ändå en biologisk grundad ritual. Och sen min sista fråga till Sven. Du talar om eugenik. Det är alltid lätt att kritisera tankar som dominerade för 50 eller 100 år sedan. Hur ser du på de anspråk som vetenskapen gör idag? Från mitt perspektiv så är ju till exempel en allians mellan miljöforskare, miljörörelser, miljöpolitiker kring tankar om apokalypsen, jordens undergång och allt, och hur vi borde bete oss för att förhindra denna
denna förväntade undergång. Det är ett av de allra starkaste politiska och moraliska påtryckningsmedlen för närvarande. Och som i många fall faktiskt har ganska svag vetenskaplig underbyggnad. Men det är ingen som genomskådar det, det är ingen som kan ta striden. Och då är min fråga, var det någon som tog striden mot eugeniken på 30-talet? Vågade man det? Gjorde man det i Tyskland? Gjorde man det i Sverige? Det är en fråga vi har för historiskt omkunnig. Tack. Då släpper vi in Ingrid först. Ja, jag håller med. Många ritualer har ju verkligen en biologisk grund och den här typen av trygghetsskapande. Men det finns ju väldigt mycket olika typer av ritualer. Det finns ju snarare ritualer som gör det rakt motsatta, att skapa ett slags kaos eller liksom så. Men jag tänkte när du talade om trygghetsskapande ritualer så började jag se, jag såg skådespelaren Allan Edwall på TV. Han jobbade tillsammans med en danspedagog för han skulle framföra en monolog. Och arbetet med texten gick lite, ja det gick inte så bra helt enkelt. Och då med hjälp av den här danspedagogen, hon fick honom på något sätt att ställa sig upp och göra en viss rörelse. Och så sa han, det här påminner, han vaggade fram och tillbaka, det här påminner mig om min barndom. Och så fick man också följa det här arbetet när han började läsa den texten och det blev en helt annan bild. Och det var en typ av liksom, anknytning till en ritual, om en ganska liksom, spontan sådan, som är trygghetsskapande. Men jag tror inte alla ritualer är sådana. Nej. Men jag måste säga att apropå när Mikael sa att jämföra med vetenskap, det finns ju, nu är man så väldigt fast, nu tänker man ofta på de kanske kristna ritualerna, men inom till exempel mycket indiansk religion, prärindianernas vision quest är ju en upptäckarfärd. Så att det finns ju drag, men man kanske inte ska modellera det på vetenskaps... Så. Sven? Ja, det finns en dansk medicinhistoriker som heter Lenny Kock som har skrivit en intressant artikel om... Idag talar man genom forskningspolitiken om att vi måste möta de stora utmaningarna, the grand challenges, där hon jämförde just med eugeniken på 20-30-talet. Det var den tidens grand challenge, för man hade en sådan föreställning om att vi stod inför en genetisk katastrof. Och man var ju inte nazist bara för att man var rasbiolog, utan rasbiologin fanns i alla olika politiska läger. Det var en relativt okontroversiell rörelse innan den blev extremt kontroversiell i och med nazismens övertagande. Det fanns kritiker emot den, om vi säger, väldigt rasistiska typen av rasbiologi som fick större och större genomslag. Man kan ta ett exempel från Sverige där vi har det här rasbiologiska institutet i Uppsala som är berömt. När man tillsatte en ny professor där efter den här famösa Herman Lundborg 1935 så föreslog de som var i styrelsen för institutet att man skulle tillsätta en person som var nära allierad med den tyska nazistiska rasbiologin. Jag tror det var med 6 röster mot 1 eller någonting sånt. Varvid regeringen grep in och tillsatte en annan person som alltså var en av de mer kända, också internationellt, mer kända motståndarna till den nazistiska, rasistiska typen av rasbiologi. Så det var en vändpunkt. Men det var ett politiskt beslut. Det var Gunnar Myrdal och även Herbert Tingsten var inblandade i detta. Så att där tog politikerna och satte ner foten och sa att nu får ni lägga av. Och de hade ju naturligtvis uppbackning från delar av vetenskapssamhället, men inte från den rasbiologiska eliten i Sverige. De ville ha en nazianstruken läkare som chef. Men jag menar, ja, det fanns kritik och det fick den kritiken fick ett ganska stort genomslag i mitten på 30-talet kan man säga. Jag tycker också att du pekar på någonting som är generellt väldigt intressant, alltså den här typen av överkoppling mellan politik och vetenskap hanteras idag. Det är enklare att analysera historien därför att den befinner sig på armslängds avstånd. Det är mycket, mycket svårare att föra den typen av diskussion nu. Det är ett faktum. Du har Olle. Och sen är det Olle. Ja, det var det här med matematiken och om matematiska resultat är upptäckter eller uppfinningar. Och jag har ju sysslat med matematisk forskning i
5 år. Och jag vill gärna reflektera över vad jag gör, så att jag har ju konfronterats med den här frågan då. Men i stort sett har jag skjutit den ifrån mig de senaste 10 åren. Därför att diskussionen är väldigt frustrerande. Jag känner då, intuitivt, som matematiker, att när jag kommer fram till något nytt, då är det en upptäckt. Det är inte en uppfinning. Och jag försöker hitta på något exempel. Ett löjligt exempel då. Låt oss säga att jag finner att 7 gånger 5 är 35. De resultat jag publicerade i matematiska tidskrifter så är det många abstraktionsnivåer bort från 7 gånger 5 till 35. Jag tar det som exempel i alla fall. Alltså, det finns ingen möjlighet att jag hade kunnat komma fram till att 7 gånger 5 är 36 om jag hade velat det. Det är inte sant. Och det har alltid varit sant att 7 gånger 5 är 35. Om man tar 7 rader av kakor med 5 kakor i varje, så räknar man hur många det blir. Då blir det 35. Det bara är så. Och det här kan inte jag uppfinna, utan på sin höjd upptäcka då. Och den här intuitionen har jag väldigt starkt. Och så framför jag den, och så kommer någon filosofiskt mer sofistikerad person och säger att nej, det där är en mänsklig konstruktion. Och vi pratar liksom totalt förbi varandra. Så att jag har liksom då, jag bestämde mig för ungefär 10 år sedan att nej, men nu har jag sagt mitt i den här diskussionen och vi pratar förbi varandra, vi kommer in i mark. Nu ska jag göra kanske ett sista desperat försök att lösa upp den här knuten. Kan det inte vara så att upptäckt och uppfinning är samma sak? Men låt oss tänka oss, den första som bygger en slangbella, det tänker vi på som en uppfinning. Men kan vi inte tänka att den personen då bara upptäckt att om man tar en träklyka med de här dimensionerna och så konfigurerar man ett gummiband på rätt sätt och så vidare, så blir det någonting som man kan skjuta iväg stenar med. Det är också ett sånt där faktum som alltid har varit sant, men som först nu då upptäcktes. Fast den här diskussionen kommer att fortsätta. Det. Tack Olle, du är Eva-Lotta och sen är det från dig någon. Jättespännande samtal här. Jag tänker kring det här med praktiker. Det är ju någonting man lär sig. Man fostras ju in i olika gemenskaper, om det är forskningsgemenskaper och religiösa gemenskaper, och lär sig så att säga de praktiker man behöver. Och de etablerade praktikerna är ju allmänhet lierade också med sådant som inflytande. Ja, om man jobbar med karriärmöjligheter, med pengar och makt och sånt där, inom båda sfärerna. Ja, så jag tänker lite, hur tänker ni kring förändring av praktiker? Historiskt ser vi ju att sådana har varit avgörande. Och ibland har de varit förenade med mycket strider, ibland sker det ju mer gradvis. Men jag vill veta lite grann, hur tänker ni kring praktikförändring och vad som krävs för det och hur viktigt är det? Tack, nu säger jag också att nu sätter jag sträck i talarlistan. Nu är det viktigt att förgäves. Varsågod panelen. Sven suckar djup, varsågod. Jag kan inte prata för något annat än liksom, det vetenskapliga, men och då är det enkla svaret att det är väldigt komplicerat. Därför eftersom vetenskapen, men det här gäller ju även religiös verksamhet, den är ju invävd i så många andra sammanhang. Det är en fullständig missuppfattning att tala om vetenskapen, naturvetenskapen, som ett elfenbenstorn, även om det är vissa saker som sker i relativ isolering ifrån övriga samhället, så är samtidigt kontaktytorna så många. Så att det är mycket som påverkar, till exempel teknikutvecklingen. Inom naturvetenskap så är ju teknikutvecklingen en starkt drivande motor för vetenskaplig utveckling. Man talar ofta om det som tvärtom, men jag vill påstå att historiskt så har det varit teknikutvecklingen som har varit drivande för den vetenskapliga utvecklingen och därmed förändrat praktiken. Och bara för att ta ett annat exempel, så är sådana här praktikskiften ofta förenade med överkopplingar mellan områden som tidigare har varit relativt skilda ifrån varandra. Alltså enkelt uttryckt, vetenskapliga discipliner går samman och nya saker uppstår i de skärningspunkter som man då får, till exempel mellan fysik och kemi, eller med fysikalisk kemi, till exempel mellan fysik och astronomi.
Det är ett av de stora skiftena, teknik- och praktikskiftena, när astrofysiken uppstod under 1800-talet. Och, ursäkta, och så vidare. För det där händer naturligt hela tiden. Och det är en annan viktig drivkraft bakom praktikskiften. Det är alltså tvärdisciplinär verksamhet som sen kanske blir nya discipliner och nya sådana här praktikgemenskaper. Det var en svår fråga. Alltså, men man kan ju inte tänka sig att det, alltså det sker ju stora förändringar, men man kan ju tänka sig att det finns en del som är mer internt relaterade. Det är mer interna skäl än externa skäl. Tittar man på, om man ska ta kristendom som exempel, så det är klart att det finns någon form av interna skäl som uppkommer varför det blir en spänning och förändring och olika riktningar av kristendomen i samband med Luther till exempel. Då är det saker och ting som händer. Men man kan också se hur kristendomen förändras. Det här är ju, ska jag komma till dig egentligen, men man kan också se hur kristendomen förändras under en tid när människan försöker erövra naturen. Att bara skaffa sig utrymme för att överleva och liksom säkerställa sin egen existens. Hur kristendomen under den fasen ser på naturen på ett annat sätt än vi gör idag. När vi har erövrat naturen för mycket, så att säga. Så då är det yttre faktorer som ändrar det. Så det är hela tiden en växelverkan mellan inre och yttre faktorer som gör att religionerna förändras väldigt, väldigt mycket. Och sen kan man alltid liksom diskutera när blir det någon annan typ av verksamhet. Och det är det jag inte har in på just nu. Martin? Ja, jag ska försöka vara lite optimistisk. Vi har ju en situation där vetenskap styrs väldigt mycket av kommersiella intressen och där den vetenskapliga praktiken har tagit stryk av att man vill att saker och ting ska resultera i säljbara produkter. Läkemedelsindustrin är väl ett väldigt bra exempel på en praktik som, jag säger inte att det är dåligt med mediciner, det är, men där saker inte går bra till och där man ofta har en praktik och har haft som faktiskt står direkt, mer eller mindre direkt i strid med vad man brukar kalla någon sorts hederlig vetenskaplig metod. Det finns ju ändå en stark... Där tillkommer att det finns en tradition inom vetenskap att man vill framhäva sina egna resultat och man vill framhäva positiva resultat. Får man negativa resultat så kan man ofta inte publicera dem, vilket är väldigt olyckligt. En medicin som inte funkar blir ju ingen medicin till exempel och du får inte in i en tidskrift. Det gör att man ignorerar andras resultat även om 10 studier tidigare har visat att det finns ingen korrelation mellan de här två sakerna. Så när man den 11:e gången hittar den så publicerar man den som det vore en nyhet. Men det finns ju trots allt en upplever jag en relativt stark rörelse för metastudier, för att inkludera tidigare resultat i det man själv studerar. En rörelse mot bättre statistiska metoder. Olle kan protestera om jag har fel. Det pratas mycket om det. Så, och även att kunna publicera negativa resultat. Så det man kan hoppas på är ju att det sker en viss inomvetenskaplig uppstädning som leder till ett sundare klimat och förhoppningsvis kan hjälpa till att skapa ett något bättre oberoende av de kommersiella intressena, även om det sista verkar väldigt osannolikt. Jag tänkte, förändring beror ju mycket på om det kommer uppifrån eller ner, underifrån. I religionen finns det ju
bevis på båda dera. Och det som tenderar att liksom hålla är ju ofta då att det är den förändring som kommer nedifrån, så att säga. Det kan vara en form av folklig religion till exempel. Jag tänker, det som i svenska kyrkor nu för tiden liksom ses som det normala är att man har väldigt mycket ljus, väldigt liksom en ljusbärare när man kommer in och lite sånt där. Och det var ju helt otänkbart. Det var ju katolskt under en lång period. Och det var ju, och nu är ju det mest det folk associerar till det kyrkliga. Så där är det ju, det skulle vara helt hopplöst att ta bort. Och det är ju en slags folklig förändring. Och i ritualer finns det ju verkligen, det är, ibland är det väldigt svårt att veta vad kom först. Och ibland får man nästan göra en efterkonstruktion. Ja, det här måste ju bero på det här och det här. Fast det kanske har varit man nästan ibland en ganska simpel lösning. Jag vet, jag var i en kyrka där man började, när det hade blivit nästan någon slags magi i det här med nattvardsbruket. Och det blev, man var nästan rädd att hantera nattvardskärlen, alltså för att man kunde göra på fel sätt. Och då försökte jag luska lite grann, men hur startade det här? Och det var ju en lång tradition av kyrkvärdar då som hade byggt upp det här. Och ingen visste egentligen riktigt vem startade. Det fanns ingen som helst liksom teologisk koppling. Så det är liksom den konservativa delen, lika fullt som en ritual kan vara revolutionär. Mm. Nu släpper vi in Karl Reiner. Det kommer vara ont om tid, alla på talarlistan inte får komma in. Så är det. Jag tänkte börja med det citat du började med från Blaise Pascal. Jag böjer inte knä för att jag tror på Gud. Jag tror på Gud för att jag böjer knä. Man skulle ju kunna säga att är det där möjligtvis, kan det där citatet möjligtvis tolkas så att det finns ett slags utrymme för en experimentell metod i religionen. Så att man inbjuder till vissa ritualer, beteenden eller livsformer som så att säga ska fattas som ja, just pröva och se. Jag vet inte om det är ett missvisande sätt att uppfatta ritualer eller kanske det som Mikael kallade för att låta vetenskapen influera och syn på religionen. Det var min första fråga. Den andra gäller tvivlet och kritikens plats i vetenskapliga religiösa praktiker. Det är ju ofta så att man ser att vetenskaplig praktik genomgående präglas ut av sanningssökande, ifrågasättanden och kritik. Ja, det är den drivande motorn i det vetenskapliga arbetet. Medan religiös praktik, det är raka motsatsen. Det är drivs ut av trosvisshet och dogmatiska församlingar. Nu kan man ju säga att det där är naturligtvis en schablonbild, men och att det finns mycket i både vetenskapsteori och i religionsvetenskap som motsäger det här. Men skulle ni i så fall vilja ge några bra exempel på att vad vi vet om religion och vetenskap som visar att det här är fel. Håll detta i tankenpanelen och så släpper vi in Hans som sista från auditoriet och sen får ni en avslutande runda. Hans, det där. Varsågod. Jaha, precis. Jag tänkte knyta an till den här frågan som nämligen det Ingrid inledde med om kroppens betydelse i ritualen. För att det är någonting som inte alls förekommer i samma utsträckning för när det gäller experiment till exempel, vad man gör inom vetenskapen. Ännu mindre idag än tidigare. Det mesta som man gör idag, nästan, även på mitt universitet SLU, är ju att man går mer och mer över till dator. Simulering, man gör experiment på datorn mycket större utsträckning än i verkligheten, så att säga, i den fysiska verkligheten. Och man involverar kroppen väldigt lite egentligen i experimenten. Jag undrar, finns det någonting i den religiösa traditionen där
man kan tänka sig att kroppen hade ännu större betydelse i de primitiva religionerna och mindre idag. Men har kroppen en väldigt viktig betydelse i religionen? I så fall har, och skulle det i så fall också tänkas att den borde ha det i vetenskapliga praktiker också, för att den ska få den koppling mellan teori och praktik som kanske är mer hel, för en hel, för att bli en hel människa. Tack Hans. Experiment, tro och tvivel och kroppen. Vi börjar från det här hållet, Mikael. Ja, alltså som du redan antydde så tror jag inte den där schablonbilden stämmer så där jättebra. Men jag tänkte inte fokusera på det. Jag läste någonstans att det har funnits ungefär 100 000 religioner. Och många av dem har försvunnit. Det som händer med religioner är väl att man experimenterar med sina liv på ett sätt som inte finns någon riktigt parallell till i vetenskapen, där man experimenterar och ställer teorier och så vidare. Så åtminstone kan jag tänka mig i någon slags teistisk kontext så blir det, man måste tänka till noga med tvivel och kritik, därför att man kanske snarare ska tänka religiös tro i relation till den typ av trosuppfattningar som man har till den man älskar, till sin fru och så. Och då går det inte att gå in i den relationen och få den att fungera om man betvivlar allting. Det är liksom, det går inte att få en fungerande relation i det, utan det måste bygga på tillit och så. Det hindrar ju inte att det finns situationer där människor blir lurade i relationer och så. Så det är klart att kritiken måste ha en roll. Men jag tror att i och med att man experimenterar med sina liv i religion så måste det bli en annan form av kritik än den som blir när man experimenterar och prövar teorier av olika slag. Och det tar inte bort att tvivel och kritik finns där. Och det finns vissa religioner som aktivt nästan bekämpar det och andra som ändå ger en central roll. Så det finns mycket utrymme här. Men på samma sätt så om man går tillbaka till Thomas Kuhn och annars så finns det också en förståelse av att i vissa perioder av normalvetenskap då godtar man kritik inom vissa bestämda ramar i vetenskapen. Men så kommer revolutionära skeden när man går radikala övergångar, då blir det en helt annan form av kritik. Man kan vara ganska dogmatisk i den normalvetenskapliga aktiviteten medan världen vänds på huvudet i de här revolutionära skedena. Ja, något sånt. Sven? En kommentar till Karl Reinhold och något som Mikael sa förut. Att jag tror att ni på ett sätt och vis missuppfattar skillnaden mellan vetenskap och religion i ett avseende. Nämligen att ni förlägger den religiösa problematiken till den religiösa människans upplevelse och tro. Medan vetenskapen beskriver ni utifrån det vetenskapliga avantgardet, det vill säga forskarna. Ska man få en vettig jämförelse så bör man ju jämföra samlika med lika, och då borde snarare forskarna jämföras med teologerna. Jag menar religion är också vetenskap. Teologerna och prästerskapet. Och inom vetenskapen så är motsvarigheten alltså allmänheten som undervisas i vetenskapliga frågor och lär sig att världen ser ut på ett visst sätt, och då hittar vi precis samma trosvisshet, åtminstone periodvis där, som på det religiösa området man förväntas att tro. För allmänheten har bara med ingen aning om vad det innebär att bedriva forskning, utan det är trossatser som man får lära sig om i skolan och sen gå ut i livet och förväntas ha anammat och internaliserat. Så i det avseendet så skulle jag säga att likheten är mycket större än vad era frågor antyder. Ni måste jämföra saker som är jämförbara, och då blir bilden lite annorlunda. Tack Sven. Martin? Ja, till detta så kan man ju också lägga det nästan triviala påpekandet att oerhört mycket vetenskaplig verksamhet faktiskt bygger på tillit. Det står inte i min makt att behärska saker utanför mitt specialämne. Och ibland har jag inte riktigt koll på ens det. Men jag litar
litar på andra. Jag litar på, jag väljer att lita på forskare som säger att vi släpper ut gaser så att vi orsakar en klimatpåverkan. Det ser ut att gå ungefär den här vägen. Jag väljer att tro på det för att jag kan inte kolla detta själv. De verkar tillförlitliga. Min kompis i England som jag jobbar med, han säger att han har räknat ut det här. Jag skulle kunna kolla det, men jag behöver inte för jag litar på honom. Alltså, tillit har en oerhört stor roll i vetenskapen. Liksom naturligtvis en grundläggande skepsisen i frågasättandet som ju är vardagen. Det är visst det så. Och så tycker jag att om inte det finns plats för en sån skepsis och ett sånt ifrågasättande inom en kyrka, då tycker jag det är något fel. Men det tycker jag det finns inom till exempel Svenska kyrkan, och det är bra. Ingrid? Ja, jag tänkte på det här med det experimentella, och jag kan ju hålla med om att det är så. Samtidigt så är det ju inte en, det är infogat i en tradition, så det är troligtvis inte så att det, den bedjan, det som kommer att hända, det kommer ju ändå oftast i alla fall är det så att det förhåller sig den gud som man samtalar med eller får bönesvar av brukar ju ofta motsvara traditionen. Så att det är helt liksom fritt flygande här är ju inte. Däremot så är det experimentellt beroende på att varje individuell person, där är det ju ett litet äventyr. Man vet ju inte vad som händer mer känslomässigt och existentiellt och allt möjligt. Så där ligger ju själva experimentet.